Majoriteten av alla som väntar på ett nytt organ är vuxna eller äldre, men det finns ett antal barn som väntar på nytt organ och som tack vare organdonation från just ett annat barn kan få chansen att bli transplanterade. Att prata om barn och organdonation är ju emotionellt tufft, men det är också väldigt viktigt att prata om de här frågorna. Och de barn som kan bli donatorer i Sverige avlider hastigt och ofta under tragiska omständigheter, vilket är exakt under samma former som även vuxna och äldre som blir donatorer avlider. Idag pratar vi på MOD om barn- och organdonation med Fredrik Hugosson som arbetar som intensivvårdsläkare på Drottning Silvias barnsjukhus. Och utöver Fredriks arbete som intensivvårdsläkare är Fredrik också nationellt donationsansvarig läkare för barn. Och du Fredrik, du är den enda i Sverige med denna titel. Så varmt välkommen Fredrik och tack för att du ställer upp och berättar mer om ditt arbete om barn och organdonationer. Du får jättegärna börja med att berätta lite mer om vem du är, vad du arbetar med och vad ditt arbete som nationellt donationsansvarig läkare innebär. Yes, ja, Fredrik heter jag. Kul att vara här. Jag arbetar som sagt som narkosläkare eller intensivvårdsläkare på Drottning Silvias barnsjukhus i Göteborg. Där jobbar jag både på IVA och på operation, men mest på IVA. Jag har en delad tjänst som du sa. Jag jobbar 70% kliniskt och så jobbar jag 30% med donationsfrågor. 20% är lokalt och de sista är då som sagt som nationellt donationsansvarig. Där vi lägger mycket tid på liksom att förbättra donation nationellt, namnet. Och en hel del av arbetet läggs tillsammans med Socialstyrelsen där vi försöker förbättra vissa saker som är en bra källa ut till sjukhusen. Det är jag. Ja. Ja. Du, om vi börjar lite grann med statistiken så just idag väntar omkring 850 personer på nytt organ. Och yes. Majoriteten är vuxna eller äldre som väntar, men några få är ju barn. Kan du berätta lite grann mer om hur det ser ut vad gäller barn som skiljer sig väntelistan, vuxna och barn och liksom i antal och så? Vet du hur många som står på väntelistan idag? Ja, den väntelistan är ju beroende på, för barnen får ju faktiskt organ ibland. Och då, så därför varierar den listan lite. Så den varierar, ibland är det 10, ibland är det upp mot nästan 30. Men någonstans mellan 10-30 brukar vi säga när vi föreläser. Det varierar lite. Och det finns egentligen ingen nationell väntelista för barn. Men däremot så finns det liksom vissa regler som gör att barn prioriteras högre då. Och även om det finns ju de här samarbetena i Skandinavien. Så på så sätt så prioriteras barn. Det är lite komplicerat med barn på så sätt att det måste ju passa med storlek och så. Matchning, det är vuxna till vuxna brukar vara enkelt. Men en tvååring behöver ju ha en viss storlek till exempel när det gäller hjärta och. Så det är så att barn prioriteras upp lite grann på listan utifrån att de är barn så att säga. Ja, men i och med att det är ju liksom, det är ju svårt, förutom det här med att det ska passa med vävdanstypning och sånt, så är det även vikt och storlek. Som du vet, man är under en sån organdonationsutredning så mäter man ju organ och liksom klassificerar organet, så ser om det passar in i ett annat barn så att säga. Då är det viktigt med storlek och därför så är det. Det är svårt ibland att hitta just storlek och vävnadstyp. Därför så blir det prioriterat. Man hjälps åt att hitta. Du berättade att det inte finns någon nationell väntelista, utan ni jobbar mer med regionala väntelister, men att det finns ett samordning nationellt. Ja, det är precis. Och det är viktigt att det är superviktigt. Vi i sjukvården har ingenting, alltså vi har ingenting med den här väntelistan att göra alls. För då skulle det bli jävligt. Så att de här siffrorna får vi av våra transplantationskoordinatorer. Och det är inga siffror som vi matas med. Utan att vårt jobb är bara som läkare på sjukhuset och personal, det är att identifiera organdonatorer. Det är vårt huvudsakliga jobb, inget annat. Och sen så, om vi har en potentiell donator så kontaktar vi transplantationsverksamheten, alltså en annan verksamhet. Och beskriver att nu har vi, och sen pågår då den här prioriteringen och utredningen. Den kan inte jag. Jag är inte insatt och jag ska inte vara insatt i den heller på grund av sån jävsituation. Ja, men precis. Ja. Vet du lite grann, du kanske inte du kan svara på frågan, men vilka organ är det vanligast att barn väntar på?
Ja, men det vet jag. Grovt barn i alla fall, då är det mest lever och hjärta. Jämfört med vuxna då, som du säkert vet, så är det oftast njurar då. Så. Du är ju den enda i Sverige som har titeln donationsansvarig läkare för barn. Varför behövs det en barndal och DAS, och hur skiljer ert arbete från övriga donationsansvariga läkare och sjuksköterskor som finns i Sverige? Alltså, ja, det är en svår fråga, men jag tror dels är det liksom, det var ju ett eftersatt område när vi tillträdde, jag, Manne, min kollega, vi är ju två då, Manne är donationsansvarig sköterska då. Det var ett eftersatt område, ett ganska smalt område. Det är ju, grovt sett så är det ju bara det är två, tre alltså, pediatriska organdonatorer per år. Det finns inte så stor erfarenhet. Och då när det väl blir en organdonation så uppstår det givetvis en ganska stor osäkerhet. Liksom. Så det var det. Ja. Vårt huvudsakliga jobb var ju liksom, har varit att skapa en trygghet i den här ovanliga händelsen då. Men en viktig sak som vi, tack vare den här nationella funktionen, så har vi liksom börjat då, skapa ett samarbete med de övriga IVO:erna, som inte funnits förut. Så fort det är liksom nationella träffar eller liknande så försöker vi ta ett par timmar där vi träffas bara barn-IVO:erna. Och då det blir oerhört konstruktiva diskussioner, mycket givande och tagande av erfarenhet. För vi pratar samma språk. Det är ett annat språk, barn-IVA och vuxen-IVA. Det är det, och vi förstår varandra på ett annat sätt. Allt från hur barnet sover, vilka mediciner, kontakter med anhöriga. Allt runt omkring är lite annorlunda, så det märks direkt, man behöver inte förklara sig, utan vi kommer igång snabbt med viktiga diskussioner. Och det här samarbetet har gjort rent att vi har liksom, fått fram vissa viktiga saker som PM, alltså vissa rutiner som alla känns, det här är bra. Och vi kan stå för dem och vi kan sedan sprida dem i våra regioner när andra ringer. För barn ligger inte bara på barn-IVO, de kan ligga på andra sjukhus, men då kan de ju ringa oss. Så förklarar vi lite och stöttar dem i olika situationer. Jag tänkte, du ringer precis som du kom in på, att om det finns andra sjukhus som då får ett barn som kommer kunna donera sina organ, har man kontakt med dig då inför den processen? Hur ser det ut? I Sverige menar du, eller då? Ja. Ja, nej, det beror på. Det är det jag menar, det är lite olika. Det finns många duktiga läkare i Sverige som känner sig trygga med detta. Och kanske, sen, jag vet inte om de tittar på vårt papper, det är ju lite sådär megalomaniskt att mitt papper hjälper alla, men, eller våra. Men antingen så vi tipsar om dem, eller så klarar du själva. Ibland kan det vara enstaka samtal, någon teknisk detalj, hur genomför man ett apnétest? Att man ska säkerställa att patienten är hjärndöd, hur gör man på barn, har du något tips? Ibland kan det vara någon fråga om hur ska vi ställa oss till de här föräldrarna, de har valt liksom, eller de är på den här nivån av förstående. Det är ju en process att acceptera, det är det svåra, att acceptera att barnet har dött. Det är varierande frågor faktiskt. Det Men finns ingen specifik fråga. ni finns med som en stöttande funktion i den processen till de som vill ha hjälp. Ja, det var det vi började med. Som nationellt så tycker vi att det är vår uppgift när vi föreläser så avslutar vi med att de kan kontakta oss på våra telefonnummer faktiskt, som jag uppgivit då. Och de kan ringa när som helst. Folk ringer när som helst, men bra tider. På semestrar och helger och sånt där. Och då är det oftast korta frågor. Och även ring från Island. Andra, inte bara Sverige då, och vill ha stöttning, och vi kan då skicka papper med våra PM till exempel då, våra rutiner, om det nu kan vara till någon stöttning. Våra PM försöker vi skrivit så översiktligt eller överskådligt som möjligt och inte så lokalt. Det kan anpassas då till deras eget. När det kommer till barn och organdonation så är det ju faktiskt föräldrarna som fattar beslut om de säger ja eller nej till organdonation. Ja. Och det är ju få barn som blir donatorer idag, och varje år blir det ungefär, jag tror jag läste någonstans, 4 till 6 barn i åldern upp till 16 år donatorer. Och jag har också läst att de senaste åren har det funnits omkring 25 barn i åldern upp till 9 år som faktiskt kunnat bli donatorer. Men att föräldrarna i majoriteten av de här fallen faktiskt säger nej till organdonation. Vad tror du att det beror på?
Jag vet inte, alltså, de där siffrorna du pratar om, det är viktigt, det kommer från, dels är det siffror, det här är alltså då om man har tillfrågat 24 föräldrar under en fyraårsperiod, och det är statistik från SIR, alltså Svensk intensivvårdsregister, det är barn upp till 9 år, och att vi valde de siffrorna, det är för att vi tänker att upp till 9 år, då är det ändå föräldrarna som bestämmer. Är det liksom en 12, 13, 14-åring som har dött, så kan man faktiskt, de kan ju sagt någonting vid något middagsbord eller lunch eller liknande, hur de vill, liksom, hur de tänker på döden, hur de vill att man ska ta hand om kroppen efteråt och liknande. Men det är relativt ovanligt att man haft det med 9 år och yngre. Så vi tog det som ett exempel. Och det är ren statistik, och alla de föräldrarna har fått frågan då. Deras barn har dödförklarats, och de har fått frågan om de kan tänka sig organdonation. Och då är det tyvärr 17 då av 24 som säger nej. Och frågan då, varför är det så? Varför tror jag det? Dels så tror jag liksom att det är ett misslyckande från vår sida att vi inte nått fram. Att vi inte kan förklara liksom att barnet är dött på ett bra sätt. För det är oerhört viktigt att förstå. För om vi inte pratar DSR utan pratar DBD, så är det ju svårt pedagogiskt. Barnet är då varmt när man håller handen i sängen. Lungorna, andningen, liksom bröstkorgen höjer och sänker sig. De ser levande ut. Huden är rosig liksom, så att det är svårt att ta in det. Det är en aspekt. Och den andra aspekten är ju den här chockfasen då, som är oerhört påtaglig. Många av organdonatorer, det är få liksom att det är långsamma processer, utan det är i de flesta fall en enorm tragedi bakom varje detta. Utan det är ett barn som ena sekunden är helt friskt, som är upp och leker och springer på skolgården eller hemma, och sen nästa dag sitter de på intensiven och håller handen, och de ligger intuberade, nedsövda, eller ja, i alla fall intuberade, all medicin är avstängd, men i alla fall. Och då jag förstår föräldrarna att det är svårt att ta in det. Då är det ju vår uppgift, sjukvården, att successivt möta dem, att ha flera upprepade samtal, vi ska ha tålamod, vi ska känna in, låta dem reagera. Precis som vi var inne på innan, det har inte varit så jättemycket fokus. Det finns många bra donationsutbildningar i Sverige, men det finns ingen specifik donationsutbildning eller barn. Och det jobbar jag och min kollega Manne med mycket, framförallt med Socialstyrelsen då. Vi tycker att det ska finnas någon form av basal utbildningsnivå för alla. Någon enkel, kanske webbaserad grej. Men sen likväl som det finns en avancerad donationsutbildning på 2 dagar. Om man gör paralleller till England som vi tittar på, så kan man lägga till en extra dag för just barnintresserade. Barn-IVAs personal är en stor personalgrupp. Men även alla andra stora sjukhus som vårdar barn regelbundet liksom, kan också vara med där. Så det, jag tror det är mycket. Utbildningsinsatsen är inte helt oviktig. Det är några små saker som skiljer sig. Framförallt samtalen då. Hur man samtalar tror jag är viktigt. Att förlora ett barn är ju den största tragiken som man kan drabbas av. Och jag förstår att det är otroligt chockartat. Och många har ju svårt att... Bara tanken på att man ska förlora ett barn är ju väldigt emotionellt jobbigt. Du pratade lite grann om att de här barn som är äldre, där kan det ändå finnas att man har pratat om organdonation och det kan finnas någonting. Hur vanligt är det, utifrån ditt perspektiv, att det finns, att man har pratat med barn om de här frågorna? Jag tror att det är ovanligt faktiskt, men det var min egen tro. I sjukvårdspersonal, vi har pratat om det, men jag tror det är relativt ovanligt. Det märker man träffar andra föräldrar, man umgås med andra föräldrar som inte jobbar i sjukvården. Så märker man att det är frågor som de oftast inte har tänkt på liksom, på samma sätt. Så vill du säga de vanligaste frågorna föräldrar och närstående har kring organdonation i de här situationerna? Ja, det är många. Det är så många naturliga frågor. De undrar, vart kommer organen gå? Och det får jag inte säga, vet inte. Barnet ser ut när de kommer tillbaka efter organdonationen. När får jag, hur kan vi ta farväl och sånt. Kläder, får vi klä på vissa kläder? Också en vanlig fråga efteråt. Så att, det är många frågor. Alltså det är inte någon, det är väl de mest återkommande frågorna. Sen återigen, jag är öppen med det.
som sagt, det är bara att räkna matte och statistik. Om det är 2-3 barn per år liksom, så inser du hur många jag har träffat på. Liksom. Det är inte jättemånga som jag har själv haft från start till mål. Liksom. Det är cirka 5 stycken. Så att, men hur är det just med så att säga, avsked i de här situationerna med närstående till barn? Hur ser det ut i en donationssituation? Hur tänker du då? Du får specificera det annars. Så... Ja, men jag tänkte att du, när föräldrar har frågor, liksom, får vi ta avsked? Och hur skiljer sig den situationen från när det blir en donationsprocess från ett annat, om det inte blir en donationsprocess? Ja, just det, det var det. Precis. Nej. Ja, det är sant. Ja, hur skiljer sig den? Det är väl tanken är, jag vänder på det, tanken är att det ska vara standardiserat egentligen, att det egentligen gör på samma sätt. Och jag tror ändå att det är ungefär samma frågor, men det blir lite sådär i och med att det är en föräldrar kanske är lite mer oroliga då hur barnet kommer se ut efter, eftersom de säger hej då till barnet och sen så åker det in till operation. Och då de kan vara oroliga för hur de här ärren kommer se ut och om ansiktet kommer vara påverkat, mer så. Mm. Det är de andra föräldrarna som där vi avslutar vården, de är ju med. Det händer ju liksom ingenting mer. Förstår du skillnaden? Att det, liksom, det blir ingen operation för dem. Mm. Var det så du tänkte eller? Ja, men precis. Kommer föräldrarna få se sitt barn efter donation eller uttagsoperationen? Ja, verkligen. Herregud. Ja, oh ja. Och då är det ju jätteviktigt för oss att förklara liksom, hur barnet kommer se ut och att man kanske har ett plåster på magen eller hur man uttrycker det liksom. Men att ansiktet ska vara intakt. Men sen är det jätteviktigt likväl som man beskriver med andra patienter när man avslutar att huden kommer vara annorlunda. Allt det andra jag pratar om, att bröstkorgen höjer sig, huden är varm och rosig på. Det är allt det är borta. Så de är förberedda på det. Och jag pratar ganska mycket med det med framförallt syskonen också. Så de förstår efteråt. Det är viktigt. Vuxna förstår, men det är viktigt att även syskonen förstår hur det kommer att se ut. Så de orkar se det efteråt, så de inte försöker uppmana att de ser på sitt syskon efteråt. Så att de inte skapar massa konstiga fantasier och liknande. Utan man varit där liksom. Att man stöttar dem i den processen att orka se det. Hur ser det ut? Får föräldrar sedan eller närstående reda på vilka organ som gick att transplantera och vart de här, vilka personer eller vilka mottagarna var? Bra fråga. Och där jag tror, nu bara tror jag, att det är olika system för olika regioner. Jag jobbar i Västra Götalandsregionen. Och vi har ett system där vi då tillsammans med våra transplantationskoordinatorer vi får ett brev av dem som de har skrivit. Och det här brevet brukar vi då oftast dela ut i samband med ett återbesök med familjen. Vi har ett återbesök några månader efteråt. Och det är ett erbjudande. Och är likaså ett erbjudande att både ha samtalet och erbjudandet att få brevet. Men de flesta kommer på samtal, de flesta vill ha brevet. Och då går vi igenom brevet. Och där står det liksom då oftast organ för organ liksom, men inte så specifikt. Det kanske står som ett exempel som jag sa, njurarna gick till en liten flicka som tidigare gick i dialys 3 gånger i veckan, nu mår hon bra och har fått ett mycket bättre liv. I de ordalagen står det då organ för organ liksom, som vi förmedlar på återbesöket. Vad brukar vara föräldrar eller närståendes reaktion eller upplevelse i de här samtalen? Alla i rummet gråter i princip och det är ett jobbigt ögonblick när de ser det på något sätt. De ser ju den här fina gåvan, de ser resultatet av den på ett visst sätt. Det är svårt också, det har ju bara gått några månader sedan, så att de är fortfarande i ett sorgarbete liksom. Så det kan bli tufft liksom. Det är därför vi kan skjuta på den tiden, så det är inte säkert det blir efter 3 månader, men ja. Det är en del frågor ibland om känslor i sjukvården. Ja. Vad säger du som läkare? Hur är det okej att som läkare visa sorg och rädsla och så i de här situationerna? Vad känner du? Jag har ju valt en arbetsplats där det är okej. Liksom. Därför jag trivs så himla bra här på barnsjukhuset. På barn-IVA-barnoperation. Vi har en jättebra
trygg miljö där man får vara ledsen, man får liksom vara frustrerad, och vi stöttar varandra bra, går bra, jättebra arbetskollegor. Och även alltså, på alla nivåer, inte bara läkare utan sjuksköterskor, så vi stöttar varandra, ett bra gäng. Det är det som är styrka med vår arbetsplats. Det är det nog som är svaret, tror jag. Du, har ni efter de här situationerna där, när det har blivit ett barn som har gått bort som har blivit donator, har ni någon form av debriefing eller uppsamlingsmöte eller samtal efter ni som har varit med vid den här situationen som kommer från sjukvården? Ja. Det tror jag många sjukhus har. Det, men som sagt, jag har jobbat lite för länge. Jag har jobbat där nästan 20 år sedan, men jag vet att de många sjukhus har debriefing, och det gäller liksom akuta fall, säger akuten, och barn som kommer in och avlider på akutmottagningen, då är det debriefing tillsammans med alla som varit närvarande, då försöker man samla sover hos oss, och så tar det med på många sjukhus, man samlar gänget som var liksom med där. Jag har även debriefing på IVA efteråt, några veckor efteråt, om det är en patient som jag vårdat flera veckor som avlider hastigt eller långsamt också för den delen, men patienter som engagerar. Vi får stöd, dels har vi våra interna grupper, vi har sjukhus som kommer, jättebra stöttning. Vi pratar också med varandra på lunchraster och liksom så, fika rum. Så det är väl, det är våran stöttning. Du pratade om det lite grann inledningsvis också, att det är ju bara du, och sen har du mannen, din kollega, som är donationsansvarig sjuksköterska. Ja. Som arbetar med barn och donationer. Vad tycker du, behöver Sverige fler läkare och sjuksköterskor som har den här rollen som du och mannen har? Det är återigen, som vi sa på förut, det är ju liksom ett smalt område. Jag tycker kanske inte att alla, att det skulle finnas en, alltså det ska finnas en nationell donationsansvarig, ja, men det också skulle kunna finnas mer, min personliga åsikt, att det skulle finnas donationscentrum som i Stockholm, specifika, att det skulle finnas 4-5 donationscentrum, och från det donationscentrum där så var det några personer som jobbade med, som liksom highlightade barnfrågorna. Det tror jag skulle, då sprider man den här medvetandegraden på ett snyggare sätt. Även fast jag och mannen, vi har ju som bara 10%, och även våra efterträdare, om det blir det, så kommer inte de heller kunna vara med överallt. Men jag tror att man bygger upp Sverige med donationscentrum. Det är min personliga åsikt. Och där har en, två, tre personer per donationscentrum som highlightar de här barnfrågorna. Det skulle bli jättebra. Det tror jag är det bästa. Om vi tittar lite grann utanför Sverige, finns det något land som är föregångare inom organdonation och barn? Ja, vi har ju tittat, jag och mannen, på flera länder, men jag tycker ändå Storbritannien är en föregångare, tycker jag. De har, framförallt har de har ju en sån nationell, det kallas mer för nationell samordnare, tror jag, både sköterska och läkare, och de har haft det flera år. De tillsammans med andra har ju då kommit tillbaka till de här protokollen eller PM, men de har ju skrivit flera sådana som är oerhört lättlästa. Jag och mannen kollar på dem, de är ju sådana, vet, man bockar av klickfunktioner och har gjort det, något som tilltalar oss, och det är mer för att i den här ovanliga liksom sällanhändelsen så blir man stressad, och så har alla de här känslorna från olika håll, kanter, och då och behöver du vara liksom nästan robotstyrd, att du inte är fel, och det är oerhört gott att ha de här klick och liksom, så man kan se på rätt saker. Sen har också Storbritannien det här som jag pratade om innan, en fantastisk bra utbildning i just en speciell, en extra dag då. De har en allmän donationsutbildning, och sen har de en påkopplad extra dag för barn, som jobbar med barn eller barnintresserade då, en extra dag. Något som vi också vill införa då på sikt. Du har ju nämnt det här nu, men vad ser du mer att Sverige skulle kunna lära sig av andra länder? Ja, men det är det som lite inne på, att man skulle kanske mer professionalisera verksamheten liksom, i form av donationscentrum. Det blir ändå en viss begränsan av regioner som vi gör just nu. Jag tror donationscentrum skulle liksom korta de här, det blir kortare kommunikationsvägar. Det är krångligt nu att föra ut sina budskap, liksom, hur gör vi och så att det är något jag skulle vilja se. Mer donationscentrum till Sverige. Mm. Fredrik, är det någonting du känner att vi har missat att prata om idag kring det här området?
Nej, men jag tycker vi har fått fram det viktigaste. Liksom. Det här, mina liksom huvudpunkter är det här, det svåra samtalet. Att vi kanske missar en del donatorer i det svåra samtalet. Och det är för att det är ovanligt, det är obehagligt, det är läskigt, det är sjukt tragiskt. Man måste ha full koll på sina känslor när man går in i ett samtal och sköter en patient. Det är inte konstigt att det är så. Men om man då kanske får bättre utbildningar, en basal grundutbildning. Man kanske har man har gått en specifik donationsutbildning en hel dag eller två. Man kan vända sig till sitt donationscentrum eller någon expert som jobbar med det ofta. De experterna kanske kan vara med antingen under samtalet eller man kanske får stöttning innan samtalet. De kan vara med bara närvaron av dem, vilka prover som ska tas och det här praktiska. Om det sköts bara på något sätt rulla på så kan man kanske fokusera de här samtalen som är det viktiga då. Så jag tycker vi har tagit upp det. Det är viktigt och jag tycker det är ändå bra att vi pratat om det här med hur man mår och hur allt det påverkar en och vilken stöttning vi får. Så jag tycker det var ett jättebra frågor. Fredrik, stort tack för dig för att du har tagit tid att prata om det här ändå emotionellt jobbiga frågan om barn och organdonation, men också väldigt viktigt att prata om och belysa det här perspektivet. Så stort tack för att du har tagit tid. Tack för att vi kom upp. Jag tycker om mod, det är bra. Ni tack vare er så sprids den här kunskapen på ett proffsigt och modernt sätt. Jag tycker det är jättebra. Jag gör detta. Så ni får gärna höra av er igen om det är något. Tack.